det är Amanda. Och jag har en liten hälsning till en kille som heter Erik Bergerin som bor i Dalarna. Och jag vill bara hälsa så mycket till dig och så vill jag berätta att jag är hälften dalkulla så vi kanske ses någon gång där uppe. Och det hoppas jag. Puss och kram!